skulle jag också vilja då att vi gemensamt hälsar eftermiddagens moderator Willy Silberstein varmt välkommen. Stort tack för det och varmt välkomna till denna diskussion som ska handla om huruvida kärnkraftet är svaret på en effektiv omställning. Vi börjar inom kort med en inledning, sen ska vi ha en debatt och sen hoppas jag också på många inpass ifrån er. Det var ju många politiker här och ni är väl ute för att lobba, då är frågeställningar ett bra tillfälle. Tänk på det. Med detta sagt lämnar jag ordet till Torbjörn Wahlborg, chef för Vattenfall Produktion. Välkommen upp Torbjörn. Tack så mycket. Jag tänkte faktiskt börja med att vända mig till våra politiska vänner här och tacka för att ni kom överens till slut. Tacka för energiöverenskommelsen. Det innebär faktiskt att vi kan nu behålla det som internationellt sett anses vara ett av världens absolut bästa energisystem i åtminstone 25-30 år till. Och det som sagt ska ni ha allt tack för. Det innebär att vi kan fortsätta investera i våra kärnkraftverk. Vi kan fortsätta investera i våra vattenkraftverk. Och det är så att säga grunden då för det här energisystemet. Vad menar man egentligen med ett bra energisystem? Står jag här och säger att vi har ett av världens bästa energisystem. Nummer tre brukar rankas som förresten. Jo, man brukar titta på miljöaspekten. Det vill säga man vill ju ha ett energisystem som har så liten miljöpåverkan som möjligt. Man vill ha ett energisystem som innebär rimliga priser för el och energi. Och dessutom så vill man då ha ett system med hög leveranssäkerhet. Och det är precis det vi har i Sverige och i Norden. Jag kommer nu in då på frågan, är kärnkraften svaret på en effektiv omställning? Och även här kommer jag då gå tillbaka till den här energipolitiska triangeln, det vill säga miljö, ekonomi och leveranssäkerhet. Och vi börjar, tycker jag, med miljöpåverkan. Och här ser ni olika typer av elproduktionsslag i den nordiska marknaden. Och det som kan vara lite kul här, det är, ni ser längst ut till vänster så ser man fyra, det är fyra staplar som knappt syns. Och de har vi då förstorat upp lite grann, ser ni det? Och här tittar vi på livscykelanalysen, det skulle jag säga också. Det här är ju en livscykelanalys, för ni vet, det är ju inte bara under tiden som man producerar som en kraftkälla genererar utsläpp av växthusgaser, utan det gör man ju även under produktionen av kraftkällan, det vill säga när man bygger kraftverket och när man underhåller och till slut även när man river det då. Så om man tittar på livscykelanalysen då ser man faktiskt att vi har fyra kraftslag som vi har mycket av i framförallt Sverige då. Det är kärnkraft, det är vattenkraft, vi har vindkraft och en hel del biomassa. Och alla de här är ju väldigt riktiga då ur miljöhänsyn sett. Sen finns det en del andra kraftslag som finns också som har betydligt större utsläpp då. Men med den här bilden så menar jag ändå att vi kan nog konstatera att jo, men kärnkraften är en rimlig kraftkälla fram till den dag vi har eventuellt ett helt förnybart elsystem. Det som kan vara lite intressant här också att göra en jämförelse med våra tyska vänner, de är också inne i en transitionsfas. Man kallar den för energivände. Och i Tyskland så har man ju då valt att gå en lite annan väg. I Tyskland har man mycket kärnkraft, det finns lite vattenkraft. Och sen finns det en hel del gas- och koleldad elproduktion. Och där valde man ju istället att fasa ut kärnkraften. Man bygger mängder av vindkraft och solel. Men trots det har man inte fått ner koldioxidutsläppen överhuvudtaget. Det är precis samma koldioxidutsläpp idag som det var 2009. Dessutom så har det här kostat samhället enorma pengar. Så om man ser till den här energipolitiska triangeln så skulle jag vilja påstå att det där var ett tveksamt beslut då. Men man har väl kanske andra synpunkter också på det här. Jag tänkte vi ska titta lite grann också på ekonomin. För det är ju en del i energitriangeln. Om vi ser på befintlig kärnkraft så har vi en produktionskostnad. Och nu är det här då utan effektskatten. Va? Det ska vi komma ihåg. Den är inte riktigt borta än, även om det är på väg.
Men i den här har jag då förutsatt att vi tar bort effektskatten. Och då ser vi att vi hamnar kring en produktionskostnad som ligger någonstans kring 20 öre per kilowattimme. Och ska man bygga någonting annat så kommer det kosta, och det är den andra stapeln som ni ser här, den här långa stapeln som sträcker sig från drygt 40 öre, 50 öre ungefär, upp till kanske till och med 160 öre. Och man kan konstatera att befintlig kärnkraft är det i särklass billigaste alternativet. Det går inte att bygga någon annan elproduktion som kan konkurrera med befintlig kärnkraft. Det nämns ju ofta i debatten att kärnkraft är dyrt. Ja, ny kärnkraft kostar naturligtvis en hel del. Den ligger ju i den här stapeln till höger här. Och kommer förmodligen hamna då en bit upp över 40 öre. Men befintlig kärnkraft är billig. Cirka 20 öre som sagt. Är vad vi siktar på. Med den här bilden så inser man ju också då att ersätta befintlig kärnkraft i förtid. Det kommer kosta samhället väldigt mycket pengar. Och beroende lite grann på när man ersätter den då, så kommer det kosta tiotals alternativ till och med hundratals miljarder. Och sen kommer vi in på det här med leveranssäkerhet. Och nu har jag faktiskt lånat en bild här av Svenska Kraftnät. Och jag får väl göra lite reklam då för Svenska Kraftnäts kontrollrummet, som den kallas. Jag tror det är många i det här rummet som besöker den sidan lite då och då. Jag gör det faktiskt flera gånger i veckan. Jag tycker den är spännande. Här ser man då energiproduktionen under ett dygn. I det här fallet har vi valt 29 januari 2016. Det finns egentligen ingen speciell anledning till varför vi har tagit just det datumet. Men det som är intressant här tycker jag att man ser att kärnkraften levererar väldigt stabilt. Ligger kring 8000, drygt 8000 megawatt, det vill säga förmodligen 8 reaktorer då. Man kan nog gissa dessutom att det är R2 och O2 som inte har producerat. Men övriga har producerat. Vi ser också, vilket också kan vara intressant att notera, att vattenkraften spelar ju en otroligt viktig roll. Och det var ju därför det var så viktigt att vi fick ner också fastighetsskatten på vattenkraft då. Vattenkraften är ju ett fantastiskt energislag för att kunna snabbt reagera på förändringar i förbrukningsmönstret då. Och dessutom kunna svara upp när vindkraften producerar mer eller mindre. Så det här var vintertid, ungefär 8-9 000 megawatt kärnkraft. Sommartid, då går en hel del av kärnkraftverken in i det som kallas för underhållsstopp. Alla kärnkraftverk i Sverige har underhållsstopp en gång per år. Man gör lite investeringar och man laddar framförallt och härden med nytt bränsle. Så under sommaren så sjunker naturligtvis elförbrukningen rejält, och vi ser här att vi har ungefär 4 000 megawatt kärnkraft, det vill säga förmodligen då 4 reaktorer. Återigen ser vi vattenkraftens roll när det gäller att reglera. Och jag tycker att det här visar att kärnkraften uppfyller också då det här tredje hörnet i den energipolitiska triangeln, det vill säga leveranssäkerhet. Kärnkraften levererar i princip alltid någonstans mellan 4 000 och 9 000 megawatt in i det svenska elsystemet. Och det gör egentligen att sammanfattningsvis, ja, kärnkraft tycker jag i alla fall då är ett effektivt sätt att överbrygga fram till ett så småningom förmodligen förnybart system. Helt förnybart system. Man kan ju också ställa sig frågan då, vad är det som ska ersätta kärnkraften framöver? Och ibland hör man i debatten att ja, men det är klart, det är vindkraft. Och vi kan nog konstatera att det får plats en hel del mer vindkraft i det svenska och i det nordiska elsystemet än det vi har idag. Men och det var därför jag valde de här bilderna, för de är lite intressanta. Går vi tillbaka här till den 29 januari, då ser vi att vindkraften står för, ja, det är faktiskt över 5 000 megawatt. Totalt installerad effekt i Sverige är ungefär 6 000 megawatt vindkraft. Så det här är ett dygn när det blåser bra. Och vindkraften levererar riktigt bra. Och vi ser ju att hade det blåst så här bra, den 12 juni var det va? Då hade faktiskt vindkraften kunnat i stort sett ersätta kärnkraften. Men vindkraften är ju då väderberoende. Och den 12 juni såg det ju ut så här. Av de där 6 000 megawatten vindkraft installerad effekt, så är det 140 megawatt som levereras.
Och det visar lite grann på dilemmat med vindkraften. Skulle man göra en naturligtvis en helt absurd kalkyl här, då skulle man säga att ja, för att ersätta de där 4000 megawatten kärnkraft så skulle vi behöva ungefär 30 gånger så mycket installerad effekt vindkraft då, under just det här dygnet. 30 gånger 6000 megawatt, ja det är 180 000 megawatt. Om vi då roar oss med att se vad den totala produktionen var det här dygnet, så är det ungefär 12 000. Vi skulle alltså ha en installerad effekt som var mer än 10 gånger så stor som det totala behovet det här dygnet. Och det är klart att då inser vi alla att skulle vi då få en väldigt blåsig dag med 180 000 megawatt installerad vindkraft, ja, då har vi problem. Då har vi 10 gånger, åtminstone 10 gånger mer vindkraftsel än vad som behövs i det svenska systemet. Så att min slutsats är i alla fall här att vindkraft, absolut, vi kommer behöva mer och det finns plats för mer. Men vi kommer behöva någonting annat också. Det kan vara kanske biokondens. Det kan vara säkert en hel del, vad ska vi säga, kundelasticitet. Det vill säga kunder som drar ner på sin förbrukning när det blåser mindre. Man kan också tänka sig naturligtvis att man förlänger livstiden på kärnkraften. Vi pratar idag om 60 år. Men det finns mycket som tyder på att vi kommer kunna öka, förlänga den till 70 eller även 80 år. Man kan också tänka sig ny kärnkraft då, eventuellt. Så att med de orden så tänkte jag avsluta och lämna plats för en debatt. Tack ska ni ha. Stort tack för det. Stå kvar. Hur glad var du när energiuppgörelsen kom? Jo, men det var en enorm lättnad. Som sagt, det är inte alla som vet det, men hade vi inte fått det där beskedet om att framförallt då effektskatten på kärnkraften skulle bort, då hade vi inte kunnat investera i oberoende härdkylning. Det är en utrustning som vi måste ha senast den 31 december 2020. Och utan den hade vi inte fått köra vidare efter 2020. Så att otroligt viktigt beslut för Vattenfall, absolut, men framförallt för Sverige. Och målet om 18 terawatt förnybar kraft i systemet till 2030, hur viktigt är det? Energiöverenskommelsen är ju en politisk kompromiss. Och effektskatten, otroligt viktigt att bli av med. Väldigt viktigt att få en sänkning av fastighetsskatten. De 18 terawattimmarna förnybart mellan 2020 och 2030 behövs inte, kan jag konstatera. Vi kommer behöva mer förnybart, men den kommer behövas då snarare efter 2030 än innan. Och det kommer kosta samhället mycket pengar. Det kommer inte bidra till någon ökad miljönytta. Det kommer inte bidra till ökad leveranssäkerhet. Och det kommer heller inte vara gynnsamt för ekonomin. Det kräver subventioner. Men varför bidrar det inte till ökad miljönytta? Därför att det svenska elproduktionssystemet idag är i stort sett koldioxidfritt. Det är extremt låga koldioxidnivåer. Är det politisk kosmetika det här? Nej, jag vet inte om det är kosmetika. Alltså, jag är ingen politiker. Jag ser bara vad som behövs för systemet och vad som inte behövs. Så jag kan konstatera att vi kommer behöva vindkraft och vi kommer behöva mer förnybart i det svenska systemet. Men vi kommer behöva det när vi börjar fasa ut de existerande reaktorerna. Så att de vindkraftverk som kommer byggas i början på 2020-talet, de kommer ju behöva rivas innan de behövs, så att säga, va? Och det tycker jag är ett resursslöseri som vi inte har råd med, och de pengarna skulle kunna användas till mycket annat i samhället. Men vad gör du för prognos? Hur länge har vi kvar kärnkraft i Sverige, tror du? Vi kommer nu, fyra reaktorer kommer ju fasas ut innan 2020. Men de återstående reaktorerna, de byggdes ju, blev klara på 80-talet. Och de kommer kunna köra i 60 år, det är jag övertygad om. Och som jag indikerar också, så finns det väl en del som tyder på att bland annat i USA så kör man reaktorer upp till 80 år nu. Så att den möjligheten tror jag kommer finnas. Kan man säga att Miljöpartiet har nu möjliggjort att kärnkraften blir kvar? Ja, jag har sett också att media har spekulerat och det fanns en del sådana rubriker. Nej, jag tycker inte det. Varför inte det? Kärnkraften behöver inte räddas. Kärnkraften är konkurrenskraftig. Ja. Effektskatten, det var ju en skatt som inte hade någonting med kärnkraftens drift som sådan att göra. Utan det var ett sätt att få in pengar till
till finansen. Och möjligen ett verktyg för de som vill bli av med kärnkraften. Men kärnkraften är konkurrenskraftig, som jag visade tidigare på bilden också. Mm. Vi tackar dig så här långt, Torbjörn. Tack. Tack så mycket. Och du ska vara med. Torbjörn hänger med. Det är bra. Nu byter vi scen som ni ser. Och nu så tänkte jag be första panelen, ni vet vilka ni är, att komma upp. Välkomna upp. Och där ser ni vilka de är om ni inte har känner igen dem. Vi ger dem en applåd. Det blir så tyst annars, tycker jag. Igen. Och i och med att det står där vilka ni är så behöver vi kanske inte någon närmare presentation. Vi börjar, tänkte jag, med Svante Axelsson. Sitter du bra? Jag sitter jättebra. Bra. Är du lika positiv till energiuppgörelsen som till hur du sitter? Ja, ungefär samma känsla faktiskt. Varför är den så bra? Nej, men vi tar oss ju bit för bit in i en konsensusprocess. Alltså, vi mår inte väl att hålla på med dikeskörningar och olika perspektiv, utan miljö- och klimatfrågan är ju så viktig att vi måste hitta de blocköverskridande uppgörelserna för att få stabilitet. Och då måste alla ge och ta lite. Och vi tänker att vi har miljön i fokus och då måste man vara lite pragmatisk. Alltså, ju mer akut läget är, ju mer pragmatiskt måste man vara. Mm. För att det händer saker. Och då tycker jag att det här är för oss en väldigt, väldigt viktig seger. Att det är nu målbilden fossilfritt. Och vi har ett förnybart, 100% förnybart 2040. Och det kan man ju tolka på olika sätt. Man får ju vara beredd på att alla har sin tolkning när man kommer ut från en förhandling. Men jag känner mig trygg med att det är ett 100% förnybart energisystem 2040. Vad hade du lättast kunnat avstå ifrån i energiuppgörelsen? Jag skulle väl kunna haft kvar... Alltså vi har ju gått ut i Naturskyddsföreningen med att sänka effektskatten för att underlätta den politiska processen. Jag hade väl sett att man kanske skulle klara av några ören och även investera i... Klara av några ören? I effektskatt. Ja. Men det är en fiskal fråga. Alltså jag tycker att jag är väldigt nöjd faktiskt med energiuppgörelsen. Jag tycker att den var vad vi hade drömt om ungefär. Jag tycker man kan inte kräva så mycket mer. Och hur viktigt är då målet om 18 terawattimmar förnybar kraft i systemet? Det är ju viktigt ungefär som man är säkert glad idag att vi har haft elcertifikat historiskt när vi nu plockar bort 4 reaktorer som vi inte tänkte plocka bort. Om vi kanske frågat oss själva här för 10 år sedan, då hade Oskarshamn 1 och 2 och R1 och 2 går mycket, mycket längre. Men min historiska erfarenhet visar ju på att kärnkraften går inte riktigt så långt som vi alltid hoppas. Och då sitter man ju där ganska överraskad om man inte har byggt upp ett alternativt energisystem. Ja. Man måste bygga upp ganska mycket överskott för att klara av de här enorma stora trappstegen som innebär när vissa reaktorer faller bort. Och därför måste vi leva med en överskottssituation under lång tid för att ha en beredskap. När vi kanske får nya tekniska krav. Det är inte sista gången vi kommer att se nya tekniska krav, tror jag, på kärnkraften. Men är det jobbigt eller besvärande vad man skulle säga att kärnkraften ändå blir kvar så länge, tycker du? Nej, alltså jag tycker att den dör väl i snabbare takt än jag hade trott faktiskt. Men vi hörde nyss Torbjörn säga att den kommer att finnas kvar. Ja, men jag har hört de här historierna förr och jag kan inte säga vad som är rätt eller fel. Men jag vet i alla fall att det har varit en ganska optimistisk tro på att man ska leva länge. Och jag tänkte kanske att liksom, får man bort en eller två reaktorer här mandatperioden får man vara ganska nöjd. Och så dyker upp 4 bara sådär. Vi tar debatten sen, Torbjörn. Ja. Så det kommer nog, jag tror ju att liksom, det viktiga var ju nu att få bort det här spöket med att ny kärnkraft ska in på banan. Ja. Den affären är ju borta. Och det är ju egentligen bara anpassning till ekonomiska realiteter. Ja. Och sen fick man fram en målbild på 100% förnybart 2040. Det tycker jag är en bra målbild. Och sen klingade det av i snabbare takt än jag har trott med gammal kärnkraft. Ja. Och jag vet ju också om att det blir tuffare och tuffare med avfallskostnaden. Färre och färre ska betala den olösta avfallskostnaden. Och vi ser ju också att om ansvarighetslagen, att vi kan diskutera vad som är korrekt försäkringspremie. Så att... Nej, jag tycker det klingar av i hyfsat god takt. Är det någonting som du ändå tycker var rätt trist att det finns med? Alltså jag kan tycka att elcertifikatet kan vara ännu större för att ha en större beredskap. Och jag tänker också att vi bygger ihop oss europeiskt så att Sverige och Norden är ju en naturlig exportör av el. Mm. Jag tror inte man kan tänka nationalstatsmässigt här utan ska vi få ett Europa som är 100% förnybart så måste vi vara en stor exportör från Finland och Norge och Sverige och då kommer vindkraften att användas på olika sätt. Så glad idag är Svante Axelsson. Ja. Det är bra. Är Mikael Odenberg glad idag?
Förlåt? Är Mikael Odenberg glad idag? Ja, jag är myndighetschef, så jag är alltid glad. Det är inte alla myndighetschefer som säger det, tror jag. Om du skulle betygsätta, det kanske fel ord, men vad säger du om energiuppgörelsen? Alltså, vi hade ju en situation där staten å ena sidan säger till kärnkraftsindustrin att ska ni fortsätta med er verksamhet, då måste ni vidta ett antal post-Fukushima-åtgärder och investera i oberoende härdkylning. Och samtidigt så lägger staten på samma kärnkraftsindustri en skatt som gör att det inte går att räkna hem de investeringskalkylerna. Mm. Det blir ju en omöjlig situation. Ja. Och den omöjliga situationen har man nu löst upp med energiöverenskommelsen. Är allt bra i energiöverenskommelsen, tycker du? Ja, det där kan du ställa frågan om 8 månader. Alltså, det är inte riktigt min sak att recensera, men det är klart att det finns en prislapp här. Du slutar om 8 månader, är det det du? Ja, precis. Ja, men Mika, du brukar alltid vara så öppen, så med det kortet att du slutar om 8 månader så kan du babbla. Om ingen sprider det vidare så. Nej, det stannar. Nej, men det är klart att det finns ju en prislapp här naturligtvis. Mm. Och det finns ju många idag, även faktiskt i vindkraftssektorn, som ju snarare skulle vilja se en diskussion hur kan vi nu börja fasa ut subventionerna istället för att bygga ut dem ytterligare. Och sen finns det, och det var ju Torbjörn in på också, det finns ju en timingaspekt här. Vad vi gör nu under 2020-talet som ett resultat av energiöverenskommelsen är att vi subventionerar in ytterligare elproduktion i ett redan stort energiöverskott. Herregud, vi nettoexporterade 22 terawattimmar förra året. Och den produktion vi subventionerar in under 2020-talet, den kommer att bli gammal och behöva fasas ut ungefär samtidigt som kärnkraften som byggdes på 80-talet blir gammal och ska fasas ut. Så att, ja, man kan väl uttrycka det så att tajmingen framstår inte som helt optimal. Och är det mycket symbolpolitik här då? Alltså det är inte min sak att recensera. Det här är en politisk överenskommelse, ja. Och det har varit ett givande och tagande här. Man har löst det akuta problemet och ja, det finns en prislapp för det. Ja, och hur viktig tror du då att kärnkraften är i den här omställningen? Ja, men om till och med Svante och Naturskyddsföreningen tycker att det är en jätteframgång att man nu har skapat förutsättningar för att driva 80-talsreaktorerna vidare 25 år till, så säger väl det någonting om att en snabb förtida avveckling är inte en briljant idé, utan vi har glädje av kärnkraften för att underlätta den här omställningen mot det utsläppsfria eller förnybara elsystem som alla har som mål. Och vi köper oss rätt mycket tid. Ja. Och Svenska kraftnät drar ju en massa kraftledningar, och nu så kommer de ytterligare mycket vindkraftverk och så vidare. Vad betyder det för er verksamhet? Ja, även i det perspektivet så är det viktigt att vi köper oss den här tiden. Därför att när vi går ifrån ett vattenkrafts- och kärnkraftsbaserat elproduktionssystem till ett elproduktionssystem med en väldigt stor andel volatil kraftproduktion, så är det en omställning som medför väldigt stora utmaningar. Alla pratar ju om svängmassan nu för tiden. Frekvenshållningen som har försämrats kontinuerligt i 10 års tid blir ännu svårare att hantera. Spänningshållningen blir svårare. Det finns en massa sådana här mer, ska vi säga, systemmässiga utmaningar som vi behöver hantera. Delvis själva, men väldigt mycket också på nordisk bas. Och vi har inte idag svaren på alla frågor hur det ska gå till. Men blir det väldigt kostsamt? Ur den synpunkten så är det viktigt att man får tid på sig för att göra den här omställningen av energiproduktionssystemet. Men kommer det att kosta väldigt mycket för er? Jag vågar inte säga det. Det är klart att det finns en kostnadssida här också. Men det finns ju många komponenter. Alltså, dels måste vi hantera de här mer systemmässiga utmaningarna. Men sen kommer vi också fortsätta att behöva bygga ut transmissionsnäten både internt inom Sverige och till grannländerna. Ja. Men i det långa loppet är det bra, därför att det är med för att vi kan utnyttja de samlade produktionsresurserna på ett mer effektivt sätt. Och det är ju långsiktigt i gang för både ekonomi och miljö. Tack så här långt, Mikael. Annika, du tittar på opinionsbildning i bland annat energifrågan. Är det något speciellt med energifrågan när det gäller opinionsbildning? Är det väldigt känsligt? Ja, det kan man säga. Det beror lite på vilket energislag vi pratar om. Ja, kärnkraft, till exempel. Kärnkraft. Typ kärnkraft. Ja.
Sen vi hade folkomröstningen 1980 så har den ju varit politiskt känslig och inte någonting som någon har profilerat sig med. Ja. Det är så att säga, arvet lever ju kvar, skulle jag säga. Och jag, nu vet inte jag om du vill på något sätt recensera media, men tycker du att när det gäller till exempel den kontroversiella frågan om kärnkraft, att, att rapporteringen ibland har påverkats av att den är så laddad, låter så fånigt, men ja, jag säger det ändå. Ja, alltså till att börja med så kan man, alltså jag är medie- och kommunikationsvetare, inte bara kvinna utan en udda fågel också i den här panelen på andra sätt. Det man kan se, det är ju att energifrågor generellt sett hanteras väldigt lite i medier. Och man kan också se hur otroligt källberoende det är. Och har vi lite av artikulerad energipolitik så har vi också lite rapportering i medierna. De här frågorna är också väldigt komplexa, så det kräver vetenskaps, alltså specialistjournalistik. Och det har vi ju också för lite om, av. Och det blir mindre och mindre i och med att medielandskapet förändras så mycket. De har inte råd. De har inte råd. Nej. Men lokaljournalistiken står för en väldigt viktig del av att återkommande rapportera om de här komplexa, storskaliga frågorna som kärnavfallshantering eller omställning till biobränslen och sånt. Men hur mycket, det kanske inte går att svara på, men jag frågar det ändå. Mm. Hur mycket har opinionen påverkats av att dåliga resurser i media och granskar den här frågan och en väldigt politiskt känslig fråga? Alltså det hela medierapporteringen i stort, om jag skulle säga någonting som man ser går igen, det är ju att den har den här konfliktorienteringen och att den är händelsestyrd, så att det måste vara någon kris. Och detta företag som arrangerar den här debatten vet ju allt om det. Jo, det kan man lugnt säga. Ja, med brunkålen. Så att det generella draget för journalistiken går igen, så att säga. Och den blir mindre drivande själv som aktör att ta initiativ om den inte har resurser. Och alltså reportrar som kan sätta sig in i frågor, rapportera över tid och så vidare. Det är ju inte så lätt på en redaktion, en nyhetsredaktion, att säga nu ska vi för x antal dagen i rad rapportera om energifrågan. Ja, vad har hänt då? Ja, vi har ju en energiöverenskommelse där alla säger nu ska vi vänta på resultatet av den. För vi ska ha en gemensam hållning. Det är ju liksom en icke... nyhet. Är vi medborgare väl informerade i de här rätt viktiga frågorna, tycker du? Det skulle jag säga, det är vi inte. Nej. Och det är inte bara journalistikens fel, utan det är också politikernas fel. Varför då? Därför att politiken är så otydlig. Ja. Och... osynlig, så att säga. Osynlig? Mm. Men de älskar när man, att prata. När man forskar om energifrågor så känner man ju av att här har vi att göra med nationsbygget. Alltså otroligt känsligt. Och det är så centralt att det på något sätt vänds till osynlighet. Alltså det är en känslighet i de här frågorna. Och då väljer man hellre att vara tyst än att försöka gå ut och få skit. Ja, det beror alltid på vad vi är. Och det går inte att säga generellt. Ja. Men skulle jag göra en strukturell analys så skulle jag ha det argumentet. För att förstå varför ser det ut som det gör. Och rimligen blir ju medias rapportering då än viktigare för opinionsbildning. Absolut. Alltså medierna är otroligt centrala för att informera med, alltså, om gemensamma beslut vi har i samhället att ta ställning till. För oftast är det ju så. Vi har inte, alltså när vi lokaliserar frågor, vare sig det är vindkraft, kärnavfall, då får vi ju konflikter på lokalt plan. Alla gillar vindkraft, men inte när det kommer till ens egen bakgård. Ja. Och då är medierna otroligt viktiga för både vara en arena men också en aktör att kritiskt granska det som sägs och också att göra expertisen begriplig. Ja. Politikerna behöver också för att förstå vad tycker folk. Och de är väl inte alltid världens största pedagoger, politiker, om man nu får generalisera? Nej. Men det är ju svåra frågor, de är komplexa. Absolut. Så att det kräver någonting av oss alla. Ja. Tack, vi går vidare. Marcus Wråke, vad tycker du om uppgörelsen? Det är liksom navet för hela den här tillställningen, känner jag. Ja, alltså det finns ju mycket som är bra, som vi har hört. Jag håller med. Jag tycker det är fantastiskt bra att det finns en överenskommelse och att den inte
ja, det är inte mycket som man skulle kunna anmärka på givet det mandat som man har haft. Sen finns det många saker som man önskar som energipolitik som inte finns där. Och då pratar vi om vad då? Ja, till exempel så är den här, den är ju väldigt fokuserad på el till exempel. Ja. Och vad tycker du att den borde ha varit fokuserad på? Ja, jag är inte säker på att man skulle fokusera just energikommissionen på något annat. Men jag tror att man måste, när man utformar sin politik, ha en större förståelse än vad man kan tro när man bara läser överenskommelsen, att energisystemet består av så många fler komponenter än tillförsel av el. Och vad är det konkret du tänker på då? Ja, men till exempel så har vi de stora klimatutmaningarna ligger ju inte i elsektorn, utan ligger ju transport och industri framförallt. Ja. Och jag tror att omställningen till ett mer hållbart energisystem behöver ta hänsyn till biomassaaspekter som inte alls syns här. Man måste vänja sig vid att energipriserna ser ut på ett annat sätt. De är högre, de varierar mer, medan vår industri som har byggts kring låga, stabila priser och sånt till exempel. Aha. Men om vi ändå tittar på själva energiuppgörelsen, är det någonting som du tycker är tveksamt eller som du hade velat se annorlunda? Ja, men den största tveksamheten är väl det som lite har tagits upp över kring elcertifikaten. Om man säger att man förenklar lite grann, så har vi ett problem för kärnkraften som till det i alla fall beror på att vi har låga priser, som till det beror på att vi har subventionerat då, rätt eller fel, ny vindkraft. Och så vill man lösa det genom att man sänker skatten. Och för att få igenom det så säger man att då ska vi också subventionera lite mer av det som orsakar problemet i första början. Så att säga. Det kan man ju tycka är en lite konstig konstruktion då. Kan jag. Ja. Och då är vi tillbaka till timingfrågan. Om man tror på Svante så är att ja, vi måste börja tidigt för att vi ska vara redo när kärnkraften fasas ut, eller så tror man på Torbjörn och säger att ja, men det kommer att dröja så länge så att vi ska vänta med vilka vindkraft. Och det är klart att det är ingen som vet vad exakt det svaret är som är rätt, men någonstans däremellan är väl rimligt läge så. Men om vi säger om 20 år, om jag står här och ställer frågor till dig, högst osannolikt, men ändå. Vad tror du att vi kommer att ha upptäckt, eller du kommer att ha upptäckt om den här energi? Alltså, var skulle du ändå sikta in förstoringsglaset och leta brister? Ja, men det handlar nog om den här timingfrågan. Är det så att det var rätt att lägga så mycket krut på tillförsel av el? Jag tror inte det. Jag tror att man måste titta mer på interaktioner med andra sektorer än bara tillförsel och se hur energisystemet stort ska utvecklas. Och då handlar det om till exempel hur en basindustri ska fungera i ett system där det har mycket mer vindkraft, där priserna varierar mer. De måste bli högre, tror jag. Jag tror att vi måste ha mycket högre energipriser generellt och högre elpriser när Mikael har byggt ut mer kablar till Tyskland och vi har fått större import därifrån av priserna där. Så att jag tror att de frågorna syns ju inte alls i den här överenskommelsen. Mm. Och det är ju lite ödesironi att miljömålsberedningen kommer nästan samtidigt som har ett mycket bredare grepp. Och de verkar ju inte ha pratat så jättemycket med varandra, även om människorna är ju ganska de samma ibland. Ja. Ja. Tack för det. Carl-Henrik Sundström företräder en stor energikonsument. Vad tycker du om energiuppgörelsen? Ja, jag tycker det är bra att det blev en överenskommelse. Jag tycker det är bra att vi får tid. Vad som är viktigt för Stora Enso och för skogsindustrin. Stora Enso är nog Vattenfalls enskild största kund. Det är väldigt viktigt att det är fossilfritt och att vi får tid att skaffa förnybart. Jag är ingen expert på vad det förnybara är, men jag tror att det är väldigt viktigt att alla förstår att jobbar man i skogsindustrin och kör kartong och pappersmaskiner, så kan man inte ha en ström som kommer och går. För det funkar inte så. Vi måste ha väldigt viktigt med basenergin som kommer in, att den är på en viss nivå. För annars funkar det inte. Vi är också en av de stora av de där 15 terawattimmarna av bioenergi. Så är det Stora Enso som försörjer 6. Och vad vi behöver är ju att vi får en långsiktighet i alla planer. För när vi investerar en anläggning så står den 50-70 år. Och då är det viktigt att vi har konkurrenskraftig el. För vi har ju alltid ett alternativ att bygga egna kokare och köra bioenergi istället för om vi inte kan få tag i el på annat sätt. Så att för mig är det viktigt med långsiktighet och att man har lite, nu kanske jag säger något fel här, att man ger lite till teknikutvecklingen. För om vi talar 20-30 år framåt, då kanske det finns nya lagringsmetoder som man även kan använda vindkraften för oss eller annat. För jag tror att det är jätteviktigt I dagens samhälle att vi får förnybar energi. Men borde man, menar du, ha haft mera is i magen och insett att det kommer fler lösningar som vi inte ser idag? Ja, jag tror att man skulle inte haft mer is i magen, för det är ganska
det var ju ganska på gränsen som man satt som stor kund, ja, när man inte visste vad som skulle ske. Mm. Då håller man lite grann på investeringar, ja, och sånt där. När man inte vet vad som gjorde här. Ni det? Var ni så i, ja, det? Ja, vi var lite försiktiga. Okej. Okay. Men är du, nu är du helt nöjd? Nu såg, ja, du bra på natten. Ja, jag tycker att det blev givet förutsättningarna en bra överenskommelse. Sen är jag ju väldigt orolig att det blir skillnaden mellan baskvalitet el och någon form av swap, eller spotmarknad på vindkraft, att den blir för stor, vilket innebär att jag tappar i konkurrenskraft. Om det kommer för snabbt, då måste jag ju tänka igenom alternativ. Som? Ja, det är att använda bioenergin själv, ja, och bygga mer pannor. Men tidigare, jag har modererat ett antal energiseminarier, och förr om åren så sa många företrädare för elintensiv eller energiintensiv industri att vi vågar inte investera i Sverige, det är så osäkert och det finns ingen uppgörelse. Nu finns det en uppgörelse och allt det där. Du är trygg med, du sover bra om natten, du är trygg med att det här har ändå en rimlig lösning. Ja, det är en väldigt politiskt bred lösning, ja, som talar om 20-30 år till. Mm. Det tycker jag, givet omständigheterna, var ett bra beslut. Och det går att räkna hem rätt många investeringar, ja, tack vare den här. Är det någonting som du saknar? Det är väl lite som jag sa, det här, vad är det förnybara? Och hur, ja, kommer vi dit? Va? Ja. Och då måste vi skaffa kompetens. Och det tror jag det finns i Sverige. Men jag är inte expert, jag är kund. Hur viktigt är det att kärnkraften får fortsätta rätt länge? Jag tror att kärnkraften behöver finnas så pass länge att vi hinner få fram alternativa förnybara kärn. Ja. Och jag tror att 20-30 år är en bra ansats. Ja. Tackar. Nu ska vi ha lite debatt. Och då vet jag att Torbjörn lyfte handen redan vid första kommentaren från din granne. Nu får du säga vad du tänkte säga då. Ja, nej, jag är ju tvungen att reagera naturligtvis. Som jag är ansvarig för Vattenfalls kärnkraft så måste jag ju reagera när Svante säger att det är skönt att vi har de där 6 terawattimmarna. Det är mer förresten. Att vi har de där, den där vindkraften, 15 terawattimmar vindkraft. För nu ser vi ju att 4 reaktorer tar sig i drift tidigare än planerat. Men vi måste ju komma ihåg att de där 4 reaktorerna tas ju ur drift av kommersiella skäl. Det vill säga priserna var för låga. Sen kan man diskutera varför de var för låga, men de blir ju inte högre av att man har de här 15 terawattimmarna vindkraft. Va? Så att, det är lite grann hönan och ägget. Hittills har vi inte sett i Sverige något kärnkraftverk som har tagits ur drift på grund av tekniska skäl. Även Barsebäcksreaktorerna för många år sedan, det var ju politiska beslut. Ja. Och den här gången som sagt så var det 4 reaktorer som stängs nu på grund av kommersiella skäl. Svante? Ja, men det är väl det som också är själva det nya landskapet, att miljörörelsen tror ju på marknaden och de ekonomiska realiteterna. Och det är det som tvingar kärnkraften ut ur banan. Och vi vet ju också att ju mer förnybart vi får, ju lägre marginalkostnad får vi. Vi får alltså mindre lönsamhet, och redan 20 öre produktionskostnad är ju högt i relation till det här långsiktiga prisprognoserna som kanske ligger på 18 öre. Så redan idag är ju kärnkraften väldigt, väldigt svag lönsamhet, bortsett att effektskatten är borta. Och därför tror jag att om Torbjörn och jag skulle sitta kvar här och titta om 10 år, så tror jag att vi överraskas återigen och att några avgår frivilligt av ekonomiska skäl. Mm. Så det är därför jag har den här historiebeskrivningen med mig, att liksom det händer saker nu i energilandskapet som gör att det förnybara blir billigare varje dag. Ny kärnkraft är på banan och gammal kärnkraft kommer av olika skäl klinga av. Vindkraft blir billigare och billigare, men det kostar fortfarande åtminstone 40 öre, förmodligen 50 öre att bygga per kilowattimme. Och jämför man då med existerande kärnkraft som ligger på 20 öre, så är ju det betydligt lägre. Men då är det min poäng där att liksom när man har byggt vindkraften så har ju marginalkostnaden nästan noll. Och det är det som händer i Tyskland och Sverige. Vi har enormt låga marginalkostnader ju mer förnybart du får i systemet. Och det blir en enorm prispress, vilket gynnar industrin. Industrin är ju förnybarhetskramare numera, för de är ju de som njuter mest av låga priser. Va? Ja. Så att det är kraftbolagen som lider, men energibolagen nu, de energiintensiva företagen, de tycker det här är jätteskönt. Det där med vindkraftskramare, det vet jag inte om Carl-Henrik var så förtjust i. Ja, jag menar, för oss är det viktigt, eftersom slutkonsumenten inte bara bryr sig om vad är det för vara han skaffar, hur den är producerad. Och ska vi ge oss på den så att säga, globala uppvärmningen, så måste vi gå till förnybara produkter och energislag. Så att jag tror att industrin vill egentligen att vindkraften ska kunna lagras så vi ska kunna köra våra kartongmaskiner på det. Så att vi kramar inte bara, det är självklart att vi gillar låga priser. Va? Mm. Men det gör ju kunden också.
Så att, men är det så, det är ett så stort konsumenttryck så att ni måste även av den anledningen tänka väldigt mycket i vindenergi och så vidare? Det är en trend som ökar att konsumenterna vill veta hur man gör och producerar sina varor. Ja. Marcus, jag tänkte fortfarande ställa frågan till dig, Carl-Henrik. Marcus sa ju att okej, det här är viktigt, men det handlar ju så mycket om transportsystem och så vidare. Vilket tryck känner ni där att då inte göra så mycket avtryck som nu? Ja, jag fick lära mig idag att göra Sveriges personbilsflotta fossilfri och elektrifierad, det är 8 terawatt. Nej, jo, terawatt. Tror jag. Ja, timmar. Terawattimmar. Och det är ju jätteviktigt. För det är där vi åker på våra, så att säga, CO2-utsläpp. Ja. Så det är ju viktigt. Hur mycket jobbar ni med de frågorna? Lite vid sidan av det här, men nu frågan då. Ja, en hel del av våra transporter ute i skogen går ju inte att elektrifiera. Nej. Däremot så försöker vi få allt mer på järnväg. Vi hoppas ju kunna ha de här större transportlederna elektrifierade. Det är jätteviktigt för oss. Ja. Nu tänkte jag släppa in er som sitter här. Om ni har frågor eller möjligen synpunkter, förutsatt att de är korta. Inga långa utläggningar. Är det någon som har någon fråga? Där ser jag en hand. Får vi en löpare dit? Hej, jag är Rolf Lindholm, Greenpeace. Jag har en fråga till Torbjörn. Kan du prata lite högre? Vi hör inte riktigt. Eller jag hör inte riktigt. Rolf Lindholm från Greenpeace. Jag har en fråga till Torbjörn. Innan effektskatten togs bort så såg ni att ni hade lönsamhetsproblem, och kanske även nu när den togs bort så är det inte helt säkert att kärnkraften kommer att kunna drivas vidare så länge som ni hoppas. I början av 2030-talet så kommer den att bli 50 år, era reaktorer ungefär. Och vi har ännu idag inte i världen sett någon reaktor som har drivits längre än 50 år. Och ni pratar om 60 år. Jag undrar, hur tror ni att ni ekonomiskt ska kunna motivera att driva kärnkraften vidare när priserna för förnybart blir lägre och lägre? Och hur ska ni kunna säkerhetsmässigt kunna upprätthålla en säkerhet för 60 års livstid? Torbjörn? Mm. Ja, och när det gäller drifttiden så är det klart att det är ett väldigt stort arbete som ligger bakom de tekniska analyser som vi genomför för att kunna tro på 60 års livstid. Vi gör ju nu och har gjort väldigt många så det vi kallar för midlife-investeringar. Det vill säga man byter ut utrustning. Det kan vara turbiner, transformatorer och så vidare, generatorer som man helt enkelt ersätter med nya. Så väldigt mycket på kärnkraftverk kan man ersätta med nya. Det som är svårast är väl egentligen själva reaktortanken. Och där har vi ju väldigt bra koll på hur reaktortanken ser ut när det gäller kvalitet, försprödningseffekter och så vidare. Så att vi är inte alls bekymrade över 60 års livstid. Tvärtom skulle jag säga att det är mycket som tyder på att vi kommer kunna köra 70. Och i USA siktar man nu dessutom på ett antal reaktorer att köra i 80 år. Sen när det gäller den andra frågan om huruvida det kommer vara konkurrenskraftigt. Ja, det är ju naturligtvis svårt att säga. Om man gör som Svante föreslår då, det vill säga att man bygger ut vindkraften som kostar då 50 öre per kilowattimme, man subventionerar ordentligt och sen så när den väl kör så kommer den ha låga kostnader, det är sant. Och blir det tillräckligt mycket vindkraft så kan man ju faktiskt föreställa sig att elpriset hamnar någonstans kring 5-10 öre kanske. Det kommer bli negativa priser ibland dessutom när det blåser ordentligt. Och kommer kärnkraften då kunna vara med och konkurrera? Nej, förmodligen inte på en energy-only-marknad. Och hur stor är risken eller sannolikheten för det då? Nej, men vi behöver ju kapacitet också. Ja. Det var ju det jag visade den här bilden när vindkraften levererade 140 megawatt, va? 6000 megawatt installerad vindkraft. Så vi kommer ju behöva kapacitet också. Så vi tror väl, det är många av oss som tror i alla fall, att på marknaden kommer vi behöva, eller i den energimarknad som vi har, kommer vi behöva någon form av kapacitets... Får betalt för kapacitet helt enkelt. Kan man leverera kraft när den behövs? Beredskap att leverera helt enkelt. Ja, precis. Okej. Svante? Och det är väl det som är stora knäckfrågan nu. Alltså 100% förnybart är väl alla inne på att det är möjligt och det är sannolikt. Det andra är ju effektproblematiken. Och det nämnde ju du ett antal palettåtgärder. Allt ifrån att efterfrågesidan måste balanseras. Det var ju inte med på de här bilderna. När man ser på produktionsvolymer så finns det också en efterfrågeförändring under sommaren. Och vi kan också se att det finns ju beredskaps- eller avtal man redan idag undantar företag vissa kalla vinterdagar. Så att när vi får in konsumentbalans
kraften i kombination med produktionen så ser det lättare ut. Men jag tror liksom du att man kommer nog att prissätta de som kan leverera de här svåra timmarna. Havsbaserad vindkraft är säkrare, biokraft är säkrare. Det är två andra alternativ som också kommer få mer betalt för att de just kan ställa upp när det är så svårast. Ja. Tack för det. Finns det någon mer fråga här ute? Alla vet allt. Underbart. Då har vi en fråga till er, eller två frågor. För nu tänkte vi då ställa ett par frågor som ni kan besvara via den här appen. Fattade alla hur man gör? Hoppas svaret är ja, för jag kan inte förklara. Ska jag erkänna. Och då får vi upp den första frågan skriftlig form också. Just det. Den här är lite nördig, den här frågan. Jag erkänner det, men jag tror att ni många här är rätt nördiga. Så vi ställer frågan. Hur mycket ny produktionskapacitet behövs det till 2030? Alternativ 1, ingen. Alternativ 2, 18 terawattimmar. 3, ännu mer. Varsågoda och rösta. Ja, ni får väl inte det. Ja. Det rör sig. Många tvekar här. Ja. Men det är väldigt tydligt ändå, även om nu inte alla hunnit rösta, så runt hälften säger ingen. Och ungefär var tredje knappt säger 18 och en färre säger ännu mer. Vad säger ni om det här? Någon? Ja. Ja, men jag tycker det här belyser i och för sig en av bristerna kanske också i diskussionen, att man ser det här väldigt nationellt, att man missar att perspektivet är ju en europeisk utveckling som ska gå mot förnybart eller i alla fall låga CO2-utsläpp. Och då kommer ju allt det här i ett annat ljus, tycker jag. När man ser på dimensionen av att vi ska minska utsläppen inte bara här utan utanför Sverige, då kommer ju också fler resurser behövas. Och jag tror att igen då komma tillbaka till det som är Mikaels gebit, alltså hur vi ska förbinda oss mer med omvärlden och hur det påverkar oss, tror jag är otroligt viktigt att ha med sig. Mm. Om vi ska klara den här flexibiliteten som Svante diskuterar också, att vi ska vara mer ha bättre förutsättningar att hantera variabilitet i vindkraft och annat, då är ju, tror jag, en av de billigaste sätten att göra det är att ha tätare förbindelser med omvärlden, alltså fetare kablar till Tyskland och Holland för utvecklingen. Ja. Och det får konsekvenser, väldigt mycket positiva konsekvenser, men också omställningskonsekvenser för sådana som Carl-Henrik, va, som har att förhållas till andra priser som varierar på ett annat sätt. Va? Och jag tror att de frågorna missar man om man säger att det ska vara ingen eller mer energiproduktionskapacitet där. Då tror jag man bommar lite där. Svante? Och en fråga som också inte har benämnts mycket i vårt samtal hittills så här långt, det var ju, och det kanske var lite av ska snacka om bristen i energiuppgörelsen. Alltså energieffektiviseringen, de abdikerar ju den frågan och la den till 2017. Och det är klart, vi kan ju minska energianvändningen dramatiskt. Och det gör ju ännu större chans att faktiskt fasa ut kolkraften i Europa. Torbjörn, vill du säga något? Ja, energianvändningen bör man sträva efter att minska, men det behöver ju inte nödvändigtvis betyda att elanvändningen minskar också. Jag menar, vi pratade just om elektrifiering av transportsektorn. Vi ser att Vattenfall har nu ett jätteintressant samarbete med SSAB och LKAB där vi försöker göra deras anläggningar koldioxidfria, eller åtminstone sänka utsläppen genom att använda mer el. Va? Så att jag tror att vi ska skilja lite grann på energianvändning och elanvändning. Ja. El innebär oftast att man använder energi effektivare. Ja. Mikael, vad säger du om den här bilden? Är du förvånad? Var det ungefär vad du trodde? Ja, så vi har ju ett väldigt stort energiöverskott i Sverige. Ja. Vi har ett energiöverskott i Norge. Det är ju finländarna som har ett underskott idag. Men de bygger ju ny kraftproduktion. De kommer att få mer förnybart. Och de bygger en till två kärnkraftsreaktorer. Norra Tyskland är ett överskottsområde också. Så att i det där tidsperspektivet så ser inte jag heller behovet av väldigt mycket tillkommande. Nej. Utan behovet av tillkommande produktion, det kommer, och då pratar vi om produktion som inte är väderberoende, det kommer när de här sex reaktorerna som byggdes på 80-talet ska fasas ut. Vi kommer att kunna hantera en del av den problematiken med utbyggda transmissionsförbindelser inom landet och till grannländerna. Vi kommer att kunna hantera en del med ökad flexibilitet på efterfrågesidan. Vi kommer att kunna hantera en del med nya lagringsteknologier, batteritekniker och så. Men vi kommer också att behöva ett tillskott av elproduktion som är planerbar. Ja.
Innan vi släpper er så tar vi en fråga till. Så om ni inte har haft framme mobilerna, framme dem. Nu tänkte jag ställa frågan. Behövs kärnkraften för att bidra till en resurseffektiv omställning? Inga tidsperspektiv. Vi ska... Torbjörn ler. 88-89%, ja, runt så. Ja. Svante? Ja, den här frågan är inte lurig kan man säga. Vad var det nu med frågan då? Alltså, inga tidsperspektiv med att ingen i miljörörelsen skulle säga att ta bort kärnkraften imorgon, det är ju ett självmål. Ja. Såklart kärnkraften behövs i energiomställningen, frågan är bara hur lång tid. Ja. Och där har vi olika risk, alltså vi har ju olika tolkningar och sannolikhetsdiskussioner va? Ja. Och jag menar ju på att historien visar på att det går fortare än vad vissa har tänkt. Du hade också röstat ja till exempel? Jag skulle säga att det måste ju finnas imorgon. Ja, ja. Ja vi fattar, okej. Okay. Vi sätter punkt för just den diskussionen. Det var väl ganska rätt. Ja, det är bra. Vi tackar er med en rejäl applåd. Tack. Och därefter, när ni har gått ner, vilket jag hoppas att ni snart har gjort, så bjuder jag upp ett gäng politiker som har suttit och väntat på att få komma upp. Välkomna upp, Torbjörn är kvar. Välkomna upp. Bra, jag känner mig lite. Varsågoda och sitt. Jag matchar. Jaha, ni var inte mickade alla. Perfekt. Okej. Tobbe kan behöva lite flanker. Ja, det kan behöva. Det är någon som tycker lite annorlunda ibland. Välkomna upp. Ska vi ta ändå, även om man ser... ni får presentera er, och vi väntar förresten även på Maria. Varsågod och sitt. Tack. Och välkommen upp. Vi börjar med, även om vi ser era bilder så alla kanske inte ser... säg vad ni heter och parti, Maria. Maria Weimer från Liberalerna. Pernilla Gunther, Kristdemokraterna. Cecilie Tenfjord-Toftby, Moderaterna. Birger Lahti, Vänsterpartiet. Rickard Nordin från Centerpartiet. Och Lise Nordin, Miljöpartiet. Och här blir det ju lite svårt att vara moderator tycker jag, eftersom de flesta tycker så förbannat lika här. Men vi kan väl börja med den avvikande Maria. Varför var inte ni med om energiuppgörelsen? Vi tycker att den är för dyr och att den saknar klimatnytta. Men var det värt att hoppa av? Vi hoppar inte riktigt av, utan vi tyckte annorlunda i förhandlingarna och så blev vi inte längre inbjudna till fortsatta möten. Så att, det är en definitionsfråga. Men vi har under hela tiden hävdat att vi inte betalar vilket pris som helst för att avskaffa effektskatten, även om det liksom var basen i den här överenskommelsen för oss. Men det blev helt enkelt för dyrt för oss. Men menar du att ni inte räknade med att ni inte skulle bli fortsatt inbjudna, utan det kom som en överraskning? Ja, man hade kunnat tänka sig att bjuda in oss fortsatt. För att frågan förhandlades ju 3-5 veckor till sen vi hade börjat bli oense om substansen. Så det hade man väl kunnat tänka sig. Det måste ju ordföranden själv välja. Det får du fråga Ibrahim Baylan. Ja, men beklagar du att ni inte var med i slutvarvet då? Alltså inte som överenskommelsen ser ut nu. Men det är klart att vår inriktning från början var ju självklart att vi ville nå en blocköverskridande överenskommelse. Vi hade hoppats att den skulle vara mer marknadsinriktad, innehålla mindre subventioner eller vad den här gör. Ja, och alltså det kanske man inte får fråga så, men då gör jag det ändå. Vinner man så många röster på att inta denna position? Ja, du får väl fråga de som har kompromissat, men det finns ju några partier till som egentligen ja, har... Ja, men vi ska nog fråga dem med, men nu frågar jag dig. Vi tycker att det var viktigt att stå fast vid den politik som vi har i de här frågorna. Ja, men och, du ska ju inte inbilla mig att ni inte tänker lite taktik också. Är kalkylen ändå att ja, men det här kan vi nog profilera oss på och vinna röster? Jag tror att det finns de som förstår våra argument. Det tror jag verkligen att du är i debatten. Ja.
Vad säger ni andra här? Nu vill jag ha, det har varit, första gänget var så eniga och så där. Nu vill jag ha lite mera motsättningar. Vad säger HD? Ja, alltså vi gick ju in i den här, de här förhandlingarna just med avsikten att rädda kärnkraften. Det hade ju varit samhällsekonomiskt vansinne att lägga ner kärnkraftverk i förtid. När vi också ser hur Tyskland har hanterat den här frågan så känner man ju att det har inte gått särskilt bra. Så att det, för oss är det ju viktigt med att nå ett 100% förnybart samhälle eller elsystem så framöver. Men däremot så är det ju det en vision för oss. Och vi ser ju att så länge vi har kärnkraften så ska den också finnas och kunna utvecklas. Ja. Vad tycker du, Pernilla, om Liberalernas agerande? Min personliga inställning är ju att man ger ju inte upp, utan man kör tills man har huvudet i väggen och försöker få fram sina ståndpunkter. Det är väl min grundinställning till livet i stort, så att även så här. Men det du säger betyder att du tycker det var fel att de inte fortsatte, hängde kvar? Nej, men jag hade önskat att vi hade varit en fullständig allians, ja. Som vi brukar vara. Vi kommer ju till det. Vad blir alliansens politik i den här frågan? Men innan jag plågar er med det, Cecilia, vad säger du om det? Jag tycker det är bra att vi har en energiöverenskommelse. Jag tror att alla partier som gick in i förhandlingarna var väldigt angelägna om att man faktiskt skulle slutföra dem och att det skulle sluta med en överenskommelse. Vi har alla olika ingångsvärden när vi gick in, och den här överenskommelsen är på väldigt många sätt en typisk politisk kompromiss. Jag satt inte med och förhandlade. Vi hade tyvärr bara en plats vid bordet. Men jag satt hemma och tittade på presskonferensen när överenskommelsen presenterades. Och det är ju klart att jag reagerade ju på att alla partier var så oerhört lyckliga över att just de hade fått igenom sina krav. Och det visar ju att det här är en bred överenskommelse som vi kände var väldigt efterfrågad ifrån branschen. Både energiproducenterna men också energikonsumenterna. Men det som kvarstår nu är att tolka det som vi faktiskt har kommit överens om. För att vi är glada för att vi fick igenom kravet på effektskatten, att den skulle tas bort. Och jag vet andra partier är lyckliga över att de fick igenom just sina saker. Det som kvarstår nu är ju faktiskt att det fattas konkreta beslut. Och det som vi är angelägna om är att regeringen nu faktiskt genomför det som vi har kommit överens om. Men är inte det självklart? Jo, men jag hörde lite. Alltså jag hörde, nu är det bara ett väldigt, väldigt elakt rykte, hoppas jag. Nu är det Almedalen. Ja. Rykten är helt okej. Okay, men det är att regeringen inte avser att lägga fram förslag på att påbörja sänkningen av effektskatten 2017, för de säger att de hinner inte. Det tycker jag är anmärkningsvärt, för det här är ett av de viktigaste sakerna och de viktigaste kraven från KD och ifrån Moderaterna i den här energiöverenskommelsen. Ja. Så jag räknar med att regeringen nu levererar det som vi har kommit överens om. Annars så kommer vi att få en svekdebatt, och jag vill säga, då kommer också samtalen inom energikommissionen att bli lite svalare framöver. Det var ett understatement som heter duga. Lise, du står ju nära regeringen. Vad säger du om det här ryktet? Kan du ta död på det ryktet? Ja, men det är klart att vi ska genomföra det som vi är överens om. Så att det ryktet har jag inte hört. Mer än från Cecilia tidigare, i en annan panel. Men du ser ingen grund till de här misstankarna som Cecilia återger. Nej, men det är klart att vi ska genomföra allting som står i den tid som man har sagt, och man hinner att hantera den här frågan till 2017. Ja, absolut. Det finns inga andra signaler än att vi arbetar med att genomföra precis det som står i överenskommelsen. Ja. Vi kan ju ta laget runt och Rickard. Hur viktig är energiuppgörelsen för Centerpartiet? Jag tycker att den är jätteviktig. Jag tycker att vi också, att vi står, precis som Cecilia säger, och alla är nöjda. Ja, det beror ju på att man har fått igenom ganska många av de kraven man hade. Men jag tycker också att det är viktigt att vi nu fem partier är faktiskt gemensamt beredda att ta ansvar. Vi är beredda att ta ansvar för Sverige, för svensk konkurrenskraft, för svensk miljö och för svensk energiförsörjning. Det har tre andra partier valt att inte göra. Vissa mer aktivt än andra. Men det är faktiskt också det man ska komma ihåg, att det är skillnad på att ta ansvar och att stå utanför. Hade jag gjort det här, jag har inte fått igenom alla mina krav. Jag är inte skitnöjd med alla delar i energiöverenskommelsen.
Men jag tycker att det är viktigt att vara med och ta ansvar. Det tycker jag är den stora saken att framhäva här. Att det är det vi faktiskt gör tillsammans. Och det ska man också ha lite credit för. De andra fyra partierna som är med tycker jag har ställt upp på ett bra sätt i det. Och det är så politik fungerar. Antingen så är man med och tar ansvar och då får man igenom en del av sina saker och man får kompromissa på andra delar. Eller så står man utanför och då kan man säga vad man vill. För mig är det ganska så enkelt att så funkar politiken. Och då väljer jag att vara med. Var Liberalerna oansvariga? Jag tycker att det är tråkigt om de inte är med att ta ansvar. Jag tycker också att det blir spännande att se hur de tänker uppfylla sina vallöften om att fortsätta bygga ut den förnybara energin som står i Alliansens valmanifest eller att fortsätta vara en stor nettoexportör av el som står i deras egen budget med tanke på att vi hade lite våtar och annat och när vi nu stänger lite kärnkraft så blir det väldigt spännande att se hur man tänker leva upp till de två vallöfterna. Men det är ju Marias fråga. Vi får svaret nu av Maria. Hon viftar med handen. Så att låtsas att svensk politik bara handlar om att man alltid ska komma överens om allting, det är ju inte riktigt sant. Vi har ett antal blocköverskridande överenskommelser de senaste åren. I en del frågor har en del av oss valt att inte vara med. Även Centerpartiet i vissa frågor, högst kontroversiella frågor i Sverige just nu. Och vi har valt i andra frågor att stå fast i vår politik. Till exempel i försvarsöverenskommelsen en sån där vi inte kunde leva med försvarsanslagen som angavs. Och den här är en annan där vi under hela tiden har följt en linje som jag har drivit i Energikommissionen hela vägen. Och det är den vi står fast vid nu. Sen får man ju titta på vad den här innebär och det ska bli intressant att se effekten av den. Och vi har ju tidigare panelen före så uttryckte väl både Torbjörn Wahlborg och Mikael Odenberg väldigt mycket de farhågor som vi har med just de här subventionerna. Och jag har fortfarande inte fått förklarat för mig heller varför de behövs. Vi behöver idag ingen ny väderberoende elproduktion. Ändå forcerar man in den via de här subventionerna. Mm. Vi är väldigt positiva till förnybar energi, men den ska byggas när den behövs och när någon vill betala för den. Cecilia, vad svarar du om det här med subventioner till förnybart? Ja, jag delar också Maria Weimer och Liberalernas oro att det här kommer att bli dyrt. Och det är klart att jag kommer vara väldigt tydlig med att förlängning av elcertifikatsystemet var inte ett av Moderaternas prioriterade krav när vi gick in i det här. Och så det som jag saknar, men det som också som kvarstår för Energikommissionen att göra nu, det jag säger, hur ska elcertifikatsystemet de facto utformas? Det jag skulle vilja se när vi nu inom Energikommissionen faktiskt fortsätter vårt arbete och där Liberalerna kommer att vara med och har fortsatt möjlighet att påverka tolkningen av överenskommelsen. Det som jag skulle vilja se där är en exit-strategi. För jag reagerade lite på förra panelen. De sa att vi riskerar att få elpriser på 5 öre i kilowatten. Och då blir det ett hot mot kärnkraften, självklart. Men vilka vindkraftsproducenter vill äga produktionsanläggningar när de får max 5 öre och kanske till och med negativa priser? Ja. Räknar de då kallt med att det här subventionssystemet ska fortsätta hur länge som helst? Vi måste ha en exit-strategi. Vi kan inte bygga energisystem som baserar sig på att allt ska subventioneras. Det är inte samhällsekonomiskt bra. Birger, Vänsterpartiet stod ju också utanför. Varför då? Ja, det är svårt att vara inne om man inte blir insläppt helt enkelt. Men hade ni velat kompromissa och vara med? Ja, det vet vi ju inte hur långt vi hade hunnit, men vi fick ju inte vara med i en förhandling. Vi fick göra inspel och man sa att de här godkänns inte och sen fick man inte vara med. Men ditt utifrån perspektiv, vad tycker du om uppgörelsen? Nej, jag tycker på något sätt är det ju bra att industrin får lugna ner sig. Jag tycker det är bra. Jag tycker att det är kul att höra idag, bara när jag hör hur olika man tolkar uppgörelsen. Den är jättespännande. Det finns helt olika ingångar om man hör på Lise Nordin och Rickard och sen om man hör på Cecilia och Pernilla så är det helt olika ingångar. Men jag förstår ju det nu när jag hör när Torbjörn säger om kärnkraften att du tror att den kan kanske tuffa på till 2050 eller kanske längre om du tar hur amerikanerna tolkar det där. Och då blir det lite problematiskt att göra den här tolkningen 100% förnybart för mig i alla fall. Men det lämnar jag dit här. Men sen blir det lite grann det här med att hur blir det då när man helt lämnar till marknaden för att tolka om vi ska ha ny kärnkraft eller inte. För om det är så här som lite grann som Torbjörn och Micke var inne på att vi bygger nu mycket förnybart och de kommer att bli gamla samtidigt som kärnkraften börjar fasas ut. Då är det någonting stort som måste investeras ungefär i den tiden, om det blir då 2045 eller 2050, jag vet inte, men någonstans där.
så kommer det med lag, vi har kanske kommit fram till någon typ av lagring ihop med vind, och det är bra. Jag håller med Stor Enso, så jag tycker det vore fantastiskt om vi skulle få lagringsmöjligheter för vindenergi. Men då har man kanske kommit till en lösning som kostar 60 euro eller någonting. Och då kommer någon säga, ja, men jag kan bygga en kärnkraft för samma pris. Och då gör den här uppgörelsen för mig jättesvårt att svälja. Att jaha, ska politiken lämna helt åt marknaden att bestämma om vi ska ha ny kärnkraft i landet eller inte? Mm. Det kan jag inte gå med på. Det är svårt. Jag håller med mycket i uppgörelser som är bra. Och jag vet, precis som många var inne på, att Svante till exempel, att vi kan inte fasa ut kärnkraft. Jag tycker den är viktig. Mm. Framförallt för tunga industrin. Jag tycker att den har lugnat ner sig nu. Men den biten framförallt, att vi lämnar helt åt marknaden för att sköta om vi ska ha ny kärnkraft eller inte. Det stör mig enormt. Lisa, jag ställde ju till Torbjörn tidigare en lite ledande fråga om Miljöpartiet har möjliggjort att kärnkraften blir kvar länge. Vad svarar du på den frågan? När både Liberalerna och Naturskyddsföreningen gör bedömningen att den här överenskommelsen innebär att kärnkraften fasas ut och ersätts med 100% förnybart senast 2040, så känner jag mig ganska trygg. Men Torbjörn pratar om att kärnkraften kan bli kvar mycket längre. Ja, men nu har vi en överenskommelse med 5 partier. Men om att vi ska ha 100% förnybart 2040, det betyder ju 0% kärnkraft. Eller? Vägen dit är alltså inte genom att återinföra en avvecklingslag. Det är ju inget parti i riksdagen som driver det. Så som man stängde Barsebäck, eftersom det kostar stora pengar. Men nu är flera av de partier som ni har slutit uppgörelsen med skakar på huvudet när du säger så här. Ja, då får du fråga. Ja, jag tänker menar att 100% förnybart kan innebära att kärnkraft. Ja, Pernilla, vad säger du? Nej, men Lise är ju väl medveten om det vi har skrivit i överenskommelsen, och det handlar ju helt enkelt om att ha, även om Miljöpartiet vill ha ordet mål, så kan jag som kristdemokrat säga vision. Vi tycker att det ska gå i riktningen mot ett 100% förnybart elproduktion. Ja visst, men vi kan inte säga med den typen av överenskommelse och då inte ha politiska beslut för avveckling, så det är klart att då är det marknadens aktörer, ägarna, som själva måste genom ekonomiska beslut så att säga bestämma om det ska vara kvar eller inte. Ja. Och det har vi ju tydligt formulerat. Och bara så vi har bilden klar för oss, nu frågar jag Pernilla, Cecilie och Rickard. Ni tolkar uppgörelsen som ni alla har gått in i som att kärnkraften kan vara kvar efter 2040. Ja. Ja, nej, men du står. Då frågar jag samma fråga till Lise. Tolkar du uppgörelsen som att kärnkraften kan vara kvar till efter 2040? Det är klart den inte kan. 100% ger 0% kärnkraft. Det som står i överenskommelsen, det är ju att vägen dit inte är ett politiskt beslut med avveckling, utan att vi fortsätter precis så som vi har idag. 4 reaktorer av 10 kommer stänga 2020 på grund av de villkor som sätts, och då fattar marknaden beslutet att stänga. Rickard? Men det här blir ju ganska löjlig diskussion, ja, tycker jag, därför att det här är ju någonting är som vi kommer inte vara med, och gissningsvis inte ens liksom, vi som är någorlunda unga i publiken eller i panelen kommer vara med om 25 år och fatta de här besluten. Vi gör alla olika bedömningar. Jag menar, Centerpartiets bedömning och förhoppning är 100% förnybart 2040. Det var jag väldigt tydlig med. Men det står i överenskommelsen att vi ska inte fatta några politiska beslut liksom, för att avveckla dem. Sen kan vi liksom landa vad vi vill. Vi kan landa 2035, vi kan landa 2045. Jag menar, Torbjörns uppgift är ju att lobba för kärnkraften så mycket som möjligt. Våra andra uppgifter är ju på något sätt också att lobba för våran syn så mycket som möjligt. Det är där för alla står och säger att man har vunnit i överenskommelsen. Och Maria är arg för att hon inte fick vara med och samma sak. Liksom, Får igenom sina krav. Jag menar, det är ju våra uppgifter här. Men vi får ju också vara ärliga med att säga att vi har ju ingen aning om hur det ser ut om 25 år. Men titta 25 år tillbaka, vad vi var då. Så här, hur mycket vindkraft fanns det ens, liksom, och solkraft fanns på forskningsstadiet ens? Det är ju en helt annan värld vi lever i idag. Ja. Jag tror att vi vet om 25 år hur saker och ting ser ut. Ja. Det är ju ohederligt. Pernilla? Ja, men jag tycker också att vi ska vara noga med i det här sammanhanget och skilja också på det arbete vi är utsedda till att sköta i själva energikommissionen. Det är för mig väldigt viktigt. Vi har 4 fokusområden där som vi ska prestera ett betänkande till innan årsskiftet. En del av det är naturligtvis från energiöverenskommelsen, och de partier som inte tycker det är bra, vissa delar, då får man reservera sig mot det. Men vi har alltså ett uppdrag att genomföra den här
de här direktiven som vi har fått och det innebär ju många, många fler frågor än det vi har kommit överens om här. I Cecilia? Ja, min uppgift är att se till så att Sverige faktiskt har ett välfungerande energi- och elsystem. Det är min uppgift. Och sen så tror jag att Torbjörn Wahlborgs uppgift och Vattenfalls uppgift är att se till så att vi har en elproduktion som också är ekonomisk hållbar, inte bara hållbar ur förnybarhetsskäl. Så, men vi har ju alldeles självklart olika roller här. Men jag är inte, så jag delar ju inte Rickards syn på liberalernas inställning här. Jag har faktiskt full respekt för att man inte alltid kompromissar med sig själv. Det här är en energiöverenskommelsen är en kompromiss. Kärnkraften kommer att vara kvar. Och jag tycker det är bra att vi nu faktiskt har med oss Miljöpartiet på att vi inte ska ha en avvecklingslagstiftning. Det har vi testat en gång tidigare. Fast hur mycket då med Miljöpartiet blir man ju lite frågan inför nu tycker jag. Jo, men i en debatt igår som jag var med på så kom det upp någonting som jag tycker är väldigt viktigt, att inriktningsbeslut är väldigt bra, men det som faktiskt är avgörande, det är konkreta förslag som dras igenom riksdagen och där vi fattar beslut. Mm. Det vi kommer att förhoppningsvis under hösten här få en proposition på, det är att vi inte ska ha en avvecklingslagstiftning på kärnkraften i Sverige. Och där kan inte Miljöpartiet dra sig undan och säga att visst ska vi ha 100% förnybart 2040, för de har gått med på att inte ha en avvecklingslagstiftning. Det tycker jag är bra tillsammans med att vi nu får bort effektskatten. Nu bryter jag talarlistan för då måste jag höra Lise. Vad säger de där? Ja, Miljöpartiet gick ju till val september 2014 på att flera reaktorer ska stänga ner under mandatperioden, och det är ju nu på väg att uppfyllas med råge. Det som vi där skrev innebär alltså inte att återinföra någon avvecklingslag eftersom det är dyrt. Och jag tycker inte att skattebetalarna ska betala för stängning av fyra reaktorer. Utan den politik som vi nu slår fast i den här färdplanen som fem partier är överens om säkerställer ju att vi fortsätter steg för steg att ersätta olönsam kärnkraft med förnybar energi. Men den kan också den kan bli kvar efter 2040. Nej, inte med 100% förnybart elsystem. Det som vi diskuterar här är ju vägen dit. Ja. Och där är det tydligt att det inte är en ny avvecklingslag, utan kärnkraften stänger vi ner via marknadens beslut. Maria? Ja, Lise säger att det inte skattebetalarna ska betala, men det blir ju en extremt stor samhällsekonomisk förlust att vi stänger ner reaktorer som hade kunnat fortsätta drivas. Så de pengarna kastar vi ju i sjön. Det gjorde vi med Barsebäck och det gör vi nu med de här fyra reaktorerna som ska stängas. Men jag tycker faktiskt ändå att det är synd att vi nu, de som trodde att vi kanske har lagt undan kärnkraftsdebatten har ju inte riktigt fått rätt, för det har blivit en sån här nu. Ja, det. Och det vi egentligen ska prioritera är ju klimatfrågan. Det är ju egentligen den enda intressanta prioriteringen som vi ska ha. Och det för mig också till nästa perspektiv som är det nordiska och europeiska perspektivet. Det tog en timme här i debatten innan Markus Fråke var den som lyfte det perspektivet första gången. Och egentligen har vi ju ingen svensk energipolitik att prata om när vi har en nordisk elmarknad. Så jag tycker det borde vara mycket, mycket mer intressant att prata om. Hur kan vi hjälpa våra baltiska grannar att bli mindre beroende av rysk gas? Hur kan vi hjälpa Polen och Tyskland undan kolkraft? Mm. Det är den stora utmaningen. Huruvida vi ska stänga eller inte vår kärnkraft 2040-50 och vad det beror på och vem som tycker vad. Det är egentligen ointressant. Fast man blir ju bara lite förundrad att vi pratar om samma uppgörelse och diametralt motsatta tolkningar. Jag håller gärna första att hålla med på den frågan. Torbjörn? Ja, jag håller med dig. Jag, som en enkel ingenjör här så blir man ju lite förvirrad faktiskt. Ja. Men en annan reflektion som jag gör är att jag tycker det är så tråkigt att vi diskuterar förnybart kontra kärnkraft. För det är precis som Maria är inne på. Det stora hotet idag det är ju växthuseffekten. Mm. Vi borde ju prata, istället för förnybart, borde vi prata om koldioxidfritt. Ja. Varför är det inte det som är målet? Varför fortsätter vi att prata om förnybart som om det vore något självändamål. När som sagt det stora hotet mot mänskligheten idag det är ju egentligen koldioxidutsläppen. Koldioxidfritt, vi har mycket... Och vad ska det då leda till menar du i form av ny politik? Jag menar att man behöver inte låsa sig vid att elproduktionen ska vara förnybar. Mm. Jag tycker att det räcker om den är koldioxidfri. Ja. Okej. Okay. Birger? Jag tänkte bara förtydliga att Vänsterpartiets syn var inte heller att vi skulle lagstifta ut kärnkraften. Definitivt inte. Jag tycker att det här blir kanske med det här beslutet
med att det är klart, någonting var man tvungen att göra i effektskatten, det förstår jag. Och lite grann som Svante var det tvungen att ta bort, jag vet inte helt. Om du frågar konsumenter hur de upplever det, men alla säger att elpriset är jättelågt. Så konsumenterna där ute, de säger att ja, men jag märker inte det. Elnätsavgifterna fasta, de har gått upp. Om du tittar 10 år tillbaka i tiden, hur mycket du lägger på elpriset från din lön, så är den lika stor idag. Därför att nätavgifterna, man tar pengarna in där istället. Mm. Så du får inte samma svar från konsumenterna. Så där blir jag lite grann, man får några frågetecken. Men vad gäller, jag skulle ha förstått den här uppgörelsen och svalt den mycket bättre om det hade lett till att man försöker hjälpa nordeuropeisk marknad med att fasa ut kolet och att det har haft en diskussion på Europanivå att hur ska vi göra för att ta bort kolkraften i norra Tyskland till exempel. Då skulle jag förstått att okej, då bunkrar man upp lite grann med vår kärnkraft, men så blev det ju inte heller. Rickard? Nej, men jag tycker att det gick bra, Maria, att du lyfter det internationella perspektivet. Det brukar ju oftast vara du och jag som på något sätt gör i de här debatterna. Skillnaden där är ju bara att jag vill ju också kunna ha någon el att exportera. Och tar man liksom, vi exporterade skitmycket förra året, men dra bort då att det var ett våtår, att det blåste lite extra, att det försvinner liksom 4 kärnkraftverk i 2020. Ja, då är det inte så förbaskat mycket kvar. Och då får man ju välja, okej, antingen så ska vi inte exportera, eller så får vi se till att vi har någonting att exportera. Och då är det för mig ganska enkelt att då behöver vi också ha in mer förnybar el. Därför att andra enkla ingenjörer då, Torbjörn, som på IVA exempelvis, ett av deras huvudpoänger i deras slutrapport som de också pratade om i morse var att miljöfrågan är mer än bara klimat. Och då går det inte bara att prata om koldioxidfritt. Därför att det är så otroligt mycket mer. Och det tycker jag att man har missat. För mig så blir det bara ett sätt att fortsätta lobba för kärnkraft om man bara ska prata om koldioxidfrihet. Därför att det finns så otroligt mycket mer. Och både på gott och ont, ska man säga. Jag menar, det finns förnybara kraftslag som inte alls är så himla bra för miljön. Men man ska inte glömma bort det. För att förnybart handlar om att det inte är ändliga resurser vi jobbar med. Och ska man vara seriös när det gäller miljöfrågor, då ska man inte bara prata klimat. Då får man faktiskt ta ansvaret hela tiden. Tack, Rickard. Cecilia, Pernilla och sen Torbjörn. Cecilia? Jag tycker det är väldigt bra om vi kan exportera klimatsmart el till övriga Europa. Mm. Men frågan är om vi ska göra det genom att de svenska elkonsumenterna ska subventionera tyskarnas elförbrukning och polackernas elförbrukning. Det är jag mer tveksam till. Men om jag får ett system som är marknadsbaserat, där får vi in elen som behövs för att kunna exportera den. Det som vi riggar nu är att vi kommer att få ett ännu större överskott i Sverige som vi kommer att exportera, men det är de svenska elkonsumenterna som betalar för den här notan. Och det är jag inte riktigt bekväm med. Och när det gäller export eller inhemsk konsumtion så skulle vi mycket hellre se att vi konsumerar våran gröna el här i Sverige, och det är också att våran elkonsumenter hellre skulle se, för att en konsumtion i Sverige inom industrin som skapar arbetstillfällen och tillväxt. Det är bra både för Sverige och för övriga Europa. Tack, Cecilia. Vi har flera talare på listan, men nu känner jag att nu vill jag prioritera om det finns frågor här ute. Vi ska försöka hinna få med er som är på listan också. Här har vi en fråga. Varsågod. Ja, man blir lite äldre. Och kärnkraftfrågan är inte bara en energifråga. Det är en otroligt farlig teknologi. Och vi vet i Södertälje, först när nybyggd bron, den havererar. Det är inte ofelbart. Nej. Ingenjörer vet det. Har du någon fråga utifrån och det? Den andra, så då, hur tar politikerna det i anspråk? Mm. Och den andra kopplad, det är ju plutonium, det är ju vapensituation. Så kärnkraften är inte bara en energifråga. Tack för det. Den får du ta, Torbjörn. Jag också. Jag börjar med den sista då, så man behöver ju absolut inte ha kärnkraftverk för att få tillgång till plutonium, så den kopplingen finns egentligen inte. När det gäller de andra frågorna, så om kärnkraften är farlig, jag skulle vilja, ja, man ska inte raljera, men jag tror att kärnkraft, om man ser till antal dödsoffer på grund av kärnkraft, så är nog kärnkraft en av de minst farliga mänskliga aktiviteter som finns. Jämför med cykling, flygplan, köra bil, tugga tuggummi och så vidare. Men man ska inte raljera. Det finns risker med kärnkraft, och de måste man hantera på ett seriöst, ansvarsfullt sätt. Tack. Har vi någon annan fråga här ute? Här?
Svante. Jag tänkte bara kort, jag tycker det kan vara värt att poängtera att, liksom att det är ju Fukushima som avgör att vi nu avvecklar 4 reaktorer. Det är ju det teknikkravet som kom. Även om man tog bort effektskatten så måste vi plocka bort 4. Det räddar inte reaktorerna med effektskatten bort. Det är teknikkravet som gör att vi tar bort 4 reaktorer, nej, inte något, nej, annat. Torbjörn? Ja, det stämmer inte, för att just de 4 reaktorerna behövde faktiskt inte oberoende härdkylning, så det stämmer inte, sånt där. Vi hade fått köra dem till 2025 som planen var, utan investering i oberoende härdkylning. Det var redan överenskommet med Strålsäkerhetsmyndigheten. Så att du menar att efter 2025 skulle ni då göra vad? Planen var att fasa ur de reaktorerna 2025. Fast man investerar i O2-an så jättemycket pengar. Jag inte alltså, nu börjar någon tänka på att ni två får ta det runt knuten efteråt, tror jag. Jag pratar Ringhals 1 och 2 för att vara extra tydlig. Tack. Alla ska förstå, tycker jag. Här har vi en fråga. Varsågod. Där. Hej. Jag heter Rasmus Dag från Westinghouse. Och jag skulle vilja egentligen ställa ett par frågor när det gäller klimatmålen. Jag tror alla har vi nyligen varit med om Paris klimatmål som vi har varit med och applåderat. Och det handlar om egentligen att begränsa globala uppvärmningen till max 2 grader. Jag tror man pratar till och med om 1,5 grad. Tittar man på andelen kärnkraft så ligger de på ungefär 11% av den totala kraftproduktionen i världen. Och alla med viss kunskap inom området säger att ska man uppnå det globala klimatmålet som man har antagit, så behöver man egentligen fördubbla den andelen. Jag skulle vilja säga, vad gör vi som politiker förutom att debattera om kärnkraften här i Sverige? Vad gör man så att säga för att lyfta upp de här klimatmålen, det globala klimatmålen? Det är ena frågan. Den andra frågan skulle jag vilja säga till alla andra som pratar om kärnkraften. Det är faktiskt rekordantal kärnkraftverk som byggs ute i världen just nu. Rekord? Rekordantal kärnkraftverk. Okay. Ja. Förmodligen 70 stycken. Ja. Självklart finns det en del problematik kring detta. Ekonomin är en. Men jag tror att det finns ett större, bredare, inte bara ett svenskt och europeiskt perspektiv. Man måste titta på det här mer globalt också. Tack för det. Vem vice? Ja, vad vi ser i världen är ju att det finns ett antal planer på att bygga ny kärnkraft. Det finns ju de som har planerat att bygga i 10, 20, 30, 40 år, men det händer inte så mycket. Det som vi ser globalt är att det är förnybar elproduktion som ökar snabbast. Och det beror på att den är mest konkurrenskraftig. Idag bygger vi som sagt vindkraft i Sverige för 50 öre per kilowattimme. Ny kärnkraft bedöms ligga på det dubbla, ungefär 1 krona per kilowattimme. Så jag skulle säga att Sverige gör störst bidrag genom att delvis bygga kablar och kunna exportera till våra grannländer. Men kanske ännu mer genom att fortsätta utveckla förnybar energiteknik så att vi kan exportera till de länderna som idag inte har någon elförsörjning. Alltså alla de människor exempelvis som bor i Bangladesh som nu får tillgång till el. Det är ju inte för att det är aktuellt att bygga storskalig kärnkraft, utan solceller har genom att vissa länder gått före fått så billig energiteknik att man kan bygga ut förnybar billig elproduktion i hela världen. Tack. Någon mer som vill kommentera? Annars så går vi vidare där. Varsågod. Ja, hej. Mikael Knochenhauer, Strålsäkerhetsmyndigheten. Jag är avdelningschef kärnkraftssäkerhet. Torbjörn, jag måste replikera lite grann på din kommentar nyss. Angående en överenskommelse med Strålsäkerhetsmyndigheten. Införandet av oberoende härdkylning var ett villkor för drift. Och det kom individuella beslut för varje kärnkraftsreaktor. Sen finns det i beslut som vi fattar, i villkor för drift, så finns det en möjlighet att ansöka om dispens om det finns speciella skäl. Jag tror att det är den som Torbjörn avsåg. Det var väldigt mycket diskussioner i samband med beslutet om är det rimligt att kräva det här för en reaktor som tas i drift 1, 2 eller 3 år efter 2020. Den diskussionen har vi haft, men det finns inga överenskommelser. Okej. Okay. Du är med? Alla? Ense. Vi hinner ytterligare en fråga. Varsågod. Ja, hejsan. Mitt namn är Mikael Andersson och kom från Ung Pirat Kärnkraft. Min fråga är att Fukushima har ju, på grund av Fukushima har Japan stängt ner alla kärnkraft och i rekordfart börjat med förnybar energi. Men detta har inte hjälpt. Därmed har man börjat starta upp kärnkraft igen för att baskraften behöver detta. För det kan inte förnybart göra. Anser ni att självaste förnybart kan ersätta baskraft som kärnkraften ger? Okej,
Kan förnybart ersätta den baskraft som kärnkraften ger, Maria? Alltså, vattenkraft skulle ju kunna göra det, men inte kanske vind och sol i dagsläget. Men om vi, förutsättningen skulle ju vara att man löser lagringsfrågan, då kan det naturligtvis ersätta kärnkraften. När vi besökte, Energikommissionen besökte Tyskland, så fick vi se intressanta exempel på hur man har kopplat ihop vind och sol och biokraft och så, och skapat någon typ av baskraftsystem med olika förnybarhetskällor. Det kanske skulle kunna vara en lösning. Mm. Men i dagsläget kan bara vattenkraften göra det. Cecilia? Ja, jag håller med Maria där. Idag är det bara vattenkraften som är lagringsbar. Och därför tycker jag också nu när vi tittar på, vi är överens nu att vi ska ha elcertifikat, att, vi ska, att de ska förlängas. Då skulle jag väldigt gärna koppla på ett krav där. På att man, om man får stöd för att bygga nytt förnybart, så måste man också visa hur man ska kunna lagra, i alla fall jobba med forskning. Så det kopplas till det. För det är att mer vind i systemet nu löser inte, som du beskriver väl, problematiken med basproduktion. Tack Birger, och sen Lise, och sen ska vi runda av. Ja, precis som man säger att vattenkraften är en pärla för oss, och man kan öka effektuttaget på vattenkraften som man... Utredningen har visat att vi kan kräva ut mer effekt därifrån. Sen har vi biokraften som är jättebra för oss i Sverige. Och sen är det så här att havsbaserad vindkraft, den har mer effekt att ge än en landbaserad. Tack. Lise? Fukushima visar ju vikten av att ha en färdplan för omställningen. Det som vi precis nu jobbar för att det inte ska ha de här tvära kasten som förstås ställer till det i systemet. Alltså det finns ju så många möjligheter i ett land som Sverige. Vi är ju lyckligt lottade vattenkraften. Men sen så har vi också goda möjligheter att kunna bygga ut mer kablar, flexibilitet, lagring, där regeringen nu har en budgetsatsning. Men sen vill jag också säga att vindkraften levererar ju mest el när vi behöver den som mest. Alltså vintertid. Mm. Så jag ska säga att man behöver titta på den här väldigt komplexa frågan om hur vi hanterar effektutmaningen. Men jag känner mig väldigt trygg både med den tekniska kompetens som finns i Sverige på området och de naturgivna förutsättningarna vi har. Nu, vi kommer att dra över någon minut, men jag vill ändå ha någon slags summering. Var och en kommer att få säga en mening. Det här vill jag att publiken tänker på när de går härifrån. En mening. Maria? Det finns ingen svensk energipolitik. Vi behöver en nordisk energikommission. Pernilla? Att vi ändå ska vara nöjda över att vi har en energiöverenskommelse och den kommer att följas upp av en särskild grupp. Tackar. Cecilia? Vi kommer inte att låta regeringen dra ut på de beslut som energikommissionen faktiskt har kommit överens om. Birger? Jag kan inte svälja det att politiken inte kan säga om vi ska ha ny kärnkraft i Sverige. Rickard? Tro inte att vi har en planekonomi och kan sitta och bestämma om vi ska ha x antal vindkraft eller i andel kärnkraft. Det här är någonting som marknaden kommer att lösa och vi kan bara sätta de politiska spelreglerna. Men det här interagerar också med väldigt många andra system som man måste komma ihåg. Tack, Torbjörn. Koldioxidfritt är mycket viktigare än förnybart i dagsläget. Tack, Lisa. Förnybar energi är både billigast, miljövänligast och säkrast, och omställningen kommer gå fortare än vad många idag tror. Det får bli slutord. En rejäl applåd.